Men du ser inte att ni skulle ha något behov för att publicera en sån här film idag? Nej, men jag skapar absolut inte det till nolltoleransen. Jag hade som sagt synpunkter på det därför att jag visste att den här reaktionen skulle komma. Jag tycker inte heller att den är bekväm. Men det är grafisk kommunikation och tanken är att väcka debatt och få folk att ha starka åsikter så att vi återigen fick den diskussionen. Och som sagt, även om jag hade kritiska synpunkter på den här filmen innan så var jag den första att bita i sura äpplet efter valet och säga jag hade fel. Därför att det här är precis det vi hade önskat. Och att påstå att den är rasistisk, det är ju bara att man inte har förstått vad rasism är. Har vi inte förstått vad rasism är, Henrik? Jag såg att du... Jag tycker det är väldigt skrämmande att Ines Bylund menar på att det inte kan vara rasistiskt mot till exempel muslimer eller buddhister. Det är ju helt makalöst att du sitter och trycker ur de här. Men det var ju precis det. Var det någon annan som uppfattade det på något annat sätt i det här rummet? Kan man vara rasistisk mot Sverigedemokrater? För i så fall är ju du det. Sverigedemokrater är ingen folkgrupp. Muslimer är däremot en folkgrupp. Och jag vet inte riktigt när du ska lära dig skillnad mellan en folkgrupp och ett politiskt ställningstagande. Och jag vet att du för gärna vill försöka måla ut muslimer som att de har tagit politiskt ställningstagande. Det är jättevackert. Men gång på gång kommer det företrädare från Sverigedemokraterna som målar ut muslimer som det största hotet sen nazismen, som parasiter, som människor som förde horde med barn får ta över Sverige. Och du menar på fullaste allvar i det här jävla rummet att det inte är rasism. Om du skulle känna mig lite grann så skulle du veta att jag håller med dig i stort i de här enskilda fallen. Du sa nyss att det var plumpiskt rasism. Jag pratar färdigt. Men allting som du eller jag tycker är dåligt är inte rasism. Det är inte så. Va? Jag kan inte sätta rasism. Nej, men vad? Något av de uttalarna har haft om rasism, frågar jag. Om jag säger att människor som är dvärgväxta, kortväxta, ska gasas, så är inte det rasism. Det är vidrigt. Men det är inte rasism för det. Okej. Okay, kladda dina politiska ambitioner från sossarna på människor. Men nu...